Okej, jag ska här visa hur man kan använda funktionen VT-sök som den heter i Excel 2010. I tidigare svenska versioner av Excel heter den här funktionen Leta rad. I den engelska versionen heter den funktionen VLOOKUP oavsett vilken Excel-version det är. Och vad jag ska göra är att jag vill dela upp mina företag som jag har i min lista här till vänster i olika storlekskategorier för att lättare kunna analysera olika saker i de här kategorierna och få en känsla för antal företag i olika storlekskategorier. Ett problem här är ju att man inte kan ha exakt lika stora kategorier i och med att de flesta företag som ni ser i listan, i min färdiga lista här, så är absolut majoriteten av alla företag mindre än 20 anställda. Så därför använder jag den här storlekskategorin som ni ser här. Jag har lagt in 6 olika intervall. Här kan jag eventuellt sen slå ihop de 2 första beroende lite grann på vad jag vill göra med min data. Så jag börjar i ett helt tomt ark här, där jag börjar med att skriva in de intervall som jag vill jobba med som stöd. Intervall skriver jag här. Och jag skriver då in 6 stycken intervall. Först alla nollföretag, alla med noll anställda eller utan helt anställda. Sen tar jag intervallet 1-4. Ett smart sätt i Excel när man ska skriva in 1-4 att skriva in en apostrof före. Annars kan Excel ibland tolka det man skriver in som ett datum. Framförallt om ni skulle göra det, om jag till exempel skulle skriva in 5-19 så här, så kommer Excel tolka det som den 19 maj så där. Jag ångrar det. Istället kan jag skriva in apostrof 5-19. Så tar Excel det som det jag har skrivit in. Sen intervallet 20-49 mellan 50 och 199 och allting över 199, så 200 och större, det kan jag skriva in så här då, större än 199. Så här kommer jag alltså att ha alla företag med noll anställda, alla med som är under 5 anställda, alla mellan 5 och 19, 20 till 49, 50 till 199 och 200 och större. Följer väl ganska normal praxis hur man brukar dela upp företag i olika storlekskategorier. Så, nästa steg, det här kommer jag inte använda i min funktion, det här mer som ett stöd. Nästa steg så skriver jag in en kod här i kolumnen till vänster. Och då anger jag koden 1-6 för varje kategori. Och min tanke är ju då att jag ska ha siffran 1-6 i en kolumn här till höger. Så jag skriver in en kolumn här, storlekskategori, sådär. Så, gör den fet stil där. För att använda VT-sök här så ger jag in gränser. Ni kommer strax förstå varför jag gör det, men jag skriver in kolumnen gräns där. Och här ger jag då som gräns anger jag det lägsta värde i min kategori. Så att för den här första så skriver jag in en nolla. För nästa intervall skriver jag in en etta som är det lägsta antal anställda i det intervallet. För nästa skriver jag in en femma och sen 20 och sen 50 och 200. För vad letarad kommer göra sen är att den kommer identifiera då den gräns som gäller för respektive kategori. Okej, jag formaterar det här lite grann med kantlinjer och fetstil för att göra det lite snyggare så den kan högerjustera dem där också. Så, okej. Hur fungerar då VT-sök? Jag klickar på infoga funktion eller går ut i formler där och där kan vi ta och välja leta upp på referensformlerna och där finns då funktionen VT-sök. Som sagt var i tidigare versioner av någon lustig anledning så har man bytt namnet i 2010. I tidigare versioner av Excel heter den leta rad. Jag väljer VT-sök.
Som leta upp värde i argumentet så använder de antal anställda jag har i mitt företag som jag vill kategorisera. Tabellmatrisen sen, då anger jag kolumnerna gräns och kod, men inte rubrikerna. Så jag markerar de kolumnerna i mitt fall F5 till G10. Gör om det här till en absolut referens genom att trycka på F4 på tangentbordet sådär, så man får in dollartecken. För om jag inte har det så kommer den här formeln förskjuta tabellmatrisen neråt när jag kopierar. Så som kolumnindex sen så anger jag från vilken kolumn jag vill ha data när VT-sök har hittat rätt gräns. Och i det här fallet vill jag ha uppgiften som finns i min andra kolumn i tabellmatrisen, så jag skriver den i 2. Avslutningsvis, ungefärligt, det kan man alltid skriva sant eller falsk, eller sann eller falsk. Men i det här fallet så utelämnar jag det, för utelämnar jag det så kommer det vara en ungefärlig matchning, och är det en ungefärlig matchning jag vill ha i det här fallet. För vad leta rad kommer göra, den kommer använda leta uppvärdet som jag har i kolumn eller B2 här. Den kommer leta, försöka matcha det värdet i kolumn F här, där jag har min gräns. Och sen kommer den stanna antingen om den hittar exakt eller på den gräns som är det största värde innan leta upp värdet överskridits. Så till exempel om den letar 40 här, så kommer den då att stanna på 20. Därför att 20 är den största värde innan leta upp värdet blir överskridet. 50 överskrider ju mitt leta upp värde som är 40. På samma sätt om jag skulle då ha ett företag som till exempel har 20 anställda. Ja, då kommer den ju matcha det direkt, stanna på 20 och ge mig koden 4. Skulle företaget istället ha 6 anställda, ja då skulle 20 vara för stort och den stanna på 5 och ge mig 3:an som är rätt intervall. Vi kan ju se om det här stämmer. Jag klickar på OK. Så 40 anställda i storlekskategori 4. Om jag kopierar det här neråt nu så kan vi ju se att det fungerar. Jag kan kopiera ner här lite. Det var 2 till exempel. 2 anställda, vad det är för storlekskategori? Ja, det är ju det i intervallet 2 där. Så, då kan jag kopiera det här neråt hela vägen. I och med att jag har lite tomma celler här så måste jag göra det manuellt, så jag kopierar hela vägen. Ni kan ju se vad som händer här i ett fall där vi har en tom cell. Den hamnar då i intervallet 0 anställda. Av någon anledning så innehåller min data tomma celler. Men det hanteras på det här sättet. Så, då har jag fått mina storlekskategorier. Om jag nu vill göra en snygg sammanställning av hur många företag som finns i varje kategori, så kan jag skriva in en kolumn här, antal företag. Så, och jag formatera det också med kantlinjer sådär. Så här kan jag då använda massa olika funktioner för att göra en sån här sammanställning. Pivottabeller funkar till exempel, men jag använder funktionen antal om. Jag går ut i, ja, nu kan jag klicka på den där infoga funktion istället, så kan ni se här, jag väljer alla kategorin alla här, för antal om ligger ganska snabbt där, så där väljer jag funktionen antal om. Så, i vilket område ska jag leta? Jo, jag ska leta i området här från C2 neråt. Jag klickar i C2 med Ctrl Shift och pil ner kan jag sedan markera ända ner till sista kolumnen. Trycker på F4 för att göra referensen absolut, och som villkor anger jag då en referens till cellen som innehåller den koden. Så där. Klickar på OK. Och nu kan jag kopiera det här neråt. Så. Nu kan jag göra sammanställning där också på slutet. Summa. Och då kan jag använda summa-funktionen bara sådär. Så. Gör det också. Kantlinjer och felstil. Så, där har jag fått en storlekskategorisering och en sammanställning av antal företag i varje kategori med hjälp av funktionen VT-sök.